Och där till exempel med Kina nu, vi jobbar från ett håll och nu kommer Polen och levererar från sitt håll, så att det ja. Jag har gåshud när jag tänker på det här. Det här är så här, det kommer bli mitt största rån i mitt liv. Vem märker man det säger till min före detta statsminister? Nej, då säger han bara, dina historier är ju roliga, men hans är mycket mer intressanta än alltså mina. Och vi sitter där, fotbollsspelare, sångare och lite grejer. Det var bara så en sjuk grej att jag fick vara på en sån. De tog ner mig, så var jag i Kalmar på den här värdighetsorganisationen, stod på scen och snackade för 850 pers. Ni kommer in precis när vi pratar om föreläsningslivet och... Ja, ni hängde med Fredrik Reinfeldt liksom. Tråkigt. Superrolig snubbe, alltså wow. Inte det jag träffade några gånger efteråt, men... Vad var han sa? Du är perfekta. Ja, projektledaren. När vi pratade om det här med rån, att det har 20 personer, allting ska tajma in några minuter. När vi ju satt på en privatmiddag efter den här föreläsningen då, Välgörenhetsgalan. Och då sa han det. Men det är det ju verkligen. Ja, det är ju det som är grejen. Ja. Men fan, kunde du tänka dig själv liksom, när du låg där i lägenheten efter Åborånet? Liksom, jag kommer sitta och hänga med Fredrik Reinfeldt och jag kommer vara på TV. Jag kommer vara bakom kameran på Efterlyst istället för framför. Men vad fasen var det vi la ner? Vi la ner att du åkte dit egentligen. Mm. Och det var första gången någonsin som du åkte dit på 10 år. Och sen så hamnar du i fängelse i Finland. Ja, Saarimäki-anstalten i Åbo. Inte lika roligt som i Sverige har jag hört det säga. Nej, det är hotell här alltså. Ja, det är det. Ja. Här i Sverige alltså. Ja, jag tycker det. Det är där jag satt i alla fall. Mm. Vad fick du göra i Sverige? Så jag satt på Kumla, men där var jag bara 6-7 veckor för den här utvärderingen. Och sen satt i Mariefredanstalten. Det var lite hotellaktigt där alltså. Får inte göra så mycket. Men du kommer dit och ska, men jag får inte plugga, du har för hög kompetens. Du har gått ut gymnasiet, fick inte plugga. Fick inte gå några kurser, fick inte gå någon utbildning. Man är tvingad att gå och arbeta, men det fanns inga arbete där, så man satt och egentligen spelade poker. Och går inte till arbetet, då är du vägrad, då får du inga permissioner och så får du inte det och det och det, får inte betalt. Vad är det för typ av arbete då? Nej, alltså, det är inga arbete sådär, utan det är mest att du ska gå till verkstaden och antagligen metallverkstad så du kan göra grejer till dig själv. Eller så är det, man hör på lera och gör glas och lite grejer i den andra verkstaden. Det var det som fanns. Okay. Och sen den som man kom in först när du kom dit, att typ spelade du kort och så... Var det sådana små flärpar som man har på reklamgrej som man ger BTS. Det är sådana löjlig grej. Ska lägga 20 stycken i en liten plastgrej. Det är ingen som gör det liksom. Nej. Jag satt och ritade t-shirtar till mina barn istället och målade på dem så att de fick t-shirtar med sådana gubbar och figurer istället. Snyggt. Men det är alltså, du fick alltså inte plugga? För att nej, du var för jag hade för hög ut. Du har för hög. Jag bara, men jag har gått ut gymnasiet. Jag är 30 plus. Ja, men det är andra som inte ens har gått högstadiet här. De behöver också få en chans liksom. Alltså du... Och jag var sen, jag har de här målen, jag vill det och det och det. Nej, det finns ingen plats för dig. Vad är de torska på det? Är det att de inte har resurser för att utbilda? Resurser, alltså det är väl allting. Alltså det hela kriminalvården är inte uppbyggd för att du ska, hur ska vi säga, för att du ska återanpassa dig för samhället. Alltså. Återfallsrisken är ju löjligt hög till att börja med. Vet du vad den är typ? Nej, jag vet inte. Men den är bara, det är katastrofalt, det vet vi, det ser vi ju i samhället. Och jag vet där att sitta med människor, vad man pratar om. Och ska bara pratas kriminalitet och skit hela tiden. Liksom. Och får man en annan bild därifrån så blir det något annat. Alltså. Mm. Mycket diagnoser, tabletter ska tas. Och det är liksom, men du får ingenting för att du ska anpassa dig tillbaka till samhället. Antagligen ska du ha så här, du ska ha ett grovt drogproblem. Ja, men då hjälper vi dig. När jag kom och säger så här, men jag har inget drogproblem, jag dricker inte alkohol, jag håller inte på med droger. Ja, men då är du kriminell. Då har du gjort det här medvetet. Då är det ju hög risk på dig. Mm. Men om man säger så här, men jag är pundar. Jag tar kokain och jag röker hela tiden. Ja, men shit, då får du hjälp, då hjälper vi det. Ja, det är så sjukt i hela den där grejen. Och vissa, hur de delar in vissa som får mer hjälp än de andra när man sitter och det. Men det är ju meningslöst. Sitta är sämst du kan göra. Alltså du... Nej, det är bara skit. Alltså. Det finns ingenting positivt alls. Ren slöseri på tiden. Ren slöseri så att det är löjligt. Och till exempel de åren, jag satt ju nästan 4 år. Mm. 3 år, 8 månader, 2 veckor, 2 dagar. Alltså, jag hade ju tjänat mer pengar på ute de åren när jag gjort det där rånet och fast för det. Utan att tveka liksom. Tänker man så är det inte värt det alls. Men det är så jävla, det är bara, jag svär, det är så jävla tråkigt att bara blä och sitta inne alltså. För, jag har så många frågor på det här. Men Jan Emanuel var ju här några veckor sedan. Och han... Alltså the real entreprenör där. Check. Det... Different level, check. Ska inte du blåsa förbi honom? Jo, jag kommer att göra det, Jan. Hör du det här, Jan? Jag kommer. Jag är på G. Vem gillar mest att stå i rampljuset, tror du?
av er två? Båda två. Ah. Jag vill glida in på en annan liten grej. Nej, han är väl inte så. Alltså han, jag vill lite mer, jag jobbar väl lite mer. Men jag vet han är det också. Så han tycker om. Du säger båda två för att du entreprenöriellt ligger bakom honom nu. Men när du ligger före honom, men jag ligger lite före på tv-grejen. Ja, det gör du. Ja, det är lite sant. Det gör väl. Ja, det borde jag. Ja, det gör jag. Ja, han får inga programledargig. Inte än i alla fall. Nej, nej. Han behöver inte. Nej, det... han behöver inte. Han är på löpsedeln hela dagen. Ja. Han skrev faktiskt en artikel om avsnittet när han var med här också. Han gjorde det, ja. Det jag tänkte säga var, han var ju här och pratade om liksom hans investeringar och sånt där. Mm. Då kom vi in på ett företag som han hade som investerade i... Det var egentligen ett möbelföretag som ville tillverka möbler i fängelser så att de som sitter inne ska göra möblerna som man sen säljer. American style. Exakt. De hade varit i Kina, de hade varit i Ryssland och Vietnam och kollat, och sen så har de också liksom kikat i Sverige, men det är ju inte privatiserat så det, nej, det går inte. Men han vill göra det, vilket... Smart, och det är där jag menar. Think outside the box. Han ser ut, alltså, det är precis så han ska. Men hur... Ja, precis. För du är perfekta gästen. Ja. Du satt ju inne. Ja, jag tycker det låter som en dunderbra grej att du ska kunna aktivera det. Så här, man kan gå kurser och hit och dit och bla bla bla. Mm. Men jag tycker en sån sak ska man... Det ska vara som ett jobb, och du kanske inte ska ha den bästa lönen, men man tjänar någonting. När du sitter inne och handlar pengarna du får egentligen att köpa matvaror, telefonkort och kanske någonting om du kommer ut så har någonting på fickan. Liksom. De pengarna får du spara? Ja, de får man spara där inne så att du kan lära dig. Vad tjänar man där inne? Alltså, du får så 800 spänn, 600 spänn i veckan, 800 spänn i veckan eller sånt där löjligt. Det kostar ju, det är dyrare i Finland när jag satt med här också, du vet. Du kan köpa egen mat och telefonkort och sånt, och har du permissioner behöver du pengar så du kan handla. Har du barn hem, du kanske vill köpa en present och skicka. Så det kostar att sitta inne faktiskt. Men det tycker jag som en dunderidé. Att införa något arbete och det aktiverar de som sitter, som man känner att man gör någonting bra. Det ska inte vara slavarbete. De ska också få ut någonting för det. Det ska inte vara så här, som jag ser i USA, ren arbetskraft. De utnyttjar. De vill att, det är nästan så satt i system för att det är privatiserat. Mm. Att vi ska räkna med, vi ska ha så många fångar. Det kostar så mycket. De köper så mycket mat. Staten betalar oss pengar för att de antalen som vi har här, så många vi har. Och de kan tillverka produkter. Det ska inte vara profit superaktör, men det måste ju bli något sånt ändå. Om de ska tillverka så ska man tjäna pengar på det. Det är ett måste. Men det svåra är, vart går gränsen liksom? För i USA, jag hörde här nu när det var i Los Angeles, så var det ju bränder. Så var deras, de som satt inne där i Los Angeles fängelsen, de tog ut dem och de släckte bränderna för $1 per timme. Det är helt absurt. De släckte bränderna för $1 per timme. Sätter de tillbaka i fängelse. När de kommer ut, de som har felony heter det, vad heter det på svenska? De får alltså inte jobba som brandmän. Nej, eller brandkvinnor. Nej, för de dömer för ett grovt brott. Ja, liksom, men när de väl sitter inne, då ger de dem en dollar. Och sen men USA är äckligt på det sättet. De utnyttjar, alltså, det är en helt annat där, hur de utnyttjar systemet, gör hur du kan bli dömd, du vet, legal help och rättslig hjälp och allt sånt där, är helt annorlunda. Helt sjukt. Men om vi glömmer USA, men tillbaka till det här, för det här är intressant en gång. Om det skulle bli så att så här, nu kommer det här privata företaget in och ni får jobba där och ni får pengar. Skulle det tas emot positivt av dig och dina... För det största problemet när du sitter in att du inte kan aktivera med någonting. Mm. Det är där problemen kommer, tjafset och bråka allting. Har du ett gäng med killar som har diagnoser och inte vet vad de ska göra och sätter dem... Här är en arbetsuppgift så att man måste känna att man gör någonting. Att du tillför, att du skapar någonting. Det kanske inte är för alla, men jag tror att det skulle hjälpa en del. Och sen... Inte med att de ska ha hur mycket pröjs som helst, men någonting ska de ha. Man har ju en arbetsgrej där. Jag vet inte att det ska bli så här att någon ska tjäna multimiljoner, men det blir ju som någon som kommer in med sån här sak. Mm. Men jag tror att det skulle hjälpa ändå. Något annat att göra där inne liksom. Och det finns ju såna här ställen i Sverige där man gör vissa små grejer, men inte rent genomtänkt liksom. Ja, intressant take. Ja, jag tycker det. Du vad som helst för att ändra där inne, för att du gör ingenting. Det är bara piss alltså. Mm. Vad var det mest meningsfulla du kände att du gjorde där inne? Skrev min första bok på 10 dagar. Det är sjukt. Mm. Skrev en till innan där som jag håller på att skriva manuset. Hittade den här faktiskt för ett par månader sedan. En helt annan bok jag skrev innan. Okay. För du har skrivit 2 böcker hittills eller? Ja, och så den där andra som jag håller på att renskriva. Jag börjar på en ny trilogi. Mm. Skriver en tredjedel av den. Håller på med några filmmanus här nu. Nu möter jag här nu. Har de i USA här snart. Mm. Vad är det för filmmanus? Berätta. Så jävla häftigt alltså. När jag signade med en polare här för två år sedan nu. De har hållit på i USA. Det tar ju tid, jag märkte det här. Och det är The Sweden, en tv-serie som jag skrivit, gjort för amerikanska marknaden. Och det var lite inbokade möte med HBO och allting. Så det blev inte av där tyvärr. Men nu jag har en super... Jag har Peter som hjälper till. Och så har jag en annan, vad heter det? Stratton Leopold i USA. En sån här känd
Han är Mission Impossible 3, Iron Man, Blood In Blood Out han producerat, så att han älskar min idé, så de har rättigheterna och håller på att deala wheelar. Jag vet att nu har de möte här nu igen om någon vecka eller nu här snart i dagarna med en annan jättestor producent alltså, som är wow. Kan du säga namnet? Vad heter han? Det är den här Backenheimer, vad heter han? Han som gjort alla series. Exakt, ja, precis, ja. Så att de två ska sitta, så jag har så här han har gjort Bad Boys tror jag. Ja, Bad Boys 1 och 2. Pirates of the Caribbean. Vad kommer din film heta? Gone in 60 seconds. Nej, det är en serie. The Swede. The Swede, ah, okej, okay. Det var ju det du sa. Ja. The Swede liksom. Jag borde ha lyssnat. Jag har också lite ADHD-problem. Ja, bra. Det var bra. Alltså. Nej, så den är så här sidogrej som jag är så här, men vi har gjort det. Vi satt oss ner och gjorde grovjobbet. Satt med polaren här och han hade de kontakterna där och vi signade för några år sedan. Så det håller på här. Det presenteras för några kanaler här. Det tar ju bara så jävla tid. Alltså, det är inget tempo. Det ja, man vill ha rätt människor på rätt plats. Det är det behövs att du ska lyckas med sånt. Är det garanterat att det händer eller? Nej, utan det håller på. Det är möten vi hade i HBO nästan under 2 år och hållit på med dem. Och sen så blev det inte av för de här blev uppköpta massor med grejer hit och dit. Så nu växlar vi om och så kör vi på det här istället och ser vad som händer lite. Fett. Så du skrev en bok där inne. Hur... Alltså jag läste eller någonstans tror jag att du sa att du var ensam i en cell 20 timmar per dygn i 3 år. Ja men det var ju, ja exakt, det hela straffet så satt jag i cellen mellan 20 till 23 timmar per dygn alltid varje dag. Med tanke på hur du är. Ja. Väldigt social. Ja. Utåt gillar människor misstänker jag. Alltså snacka med människor. Ja, men jag hade en timme på taket och träffade de andra 6 killarna och de kan ju inte ett ord engelska knappt. Svenska existerar, du är ju knappt att kommunicera. Vad pratar ni om den timmen? Du bara så här, jag får en timme med den här personen, vad ska jag prata om? Det var ju att när vi gick på taket, jag tränade ju bara. Jag bara tränade. Jag har aldrig varit så tränad i mitt liv som när jag satt inne. Det är ju för att jag ligger ner 20 timmar, tränar jag inte kan jag inte sova. Och det handlar om att ta ut energin. Så jag gick på taket, det var alltid någon jag tränade med, men 95% vi snackar om att de vill punda och saknar knarket. Alltså det är så annan, vi är inte på samma nivå. Sen satte med en svensk kille där ett tag som satt vid ett annat rån också. Det var så här i 6 månader då pratade svenska varje dag en timme och så var dörren öppen på avdelningen någon timme så där ibland också, alltid minst en timme om dagen. När du fick din dom. Du var ganska säker på att du inte skulle bli dömd. Ja, jag sa det är lugnt, de har ingen, alltså då hade de ju tagit mig för länge sen. Och i rättegången höll på i 6 veckor och jag höll på typ i var det 5-6 timmar och det var min tid. Så vi bara, med advokaten med det så de har ju ingenting. Alltså, och då fick jag där 7 års smäck när jag ringde och kollade. Jag bara, va? Vad var det första känslan som kom in i din kropp? Det är lugnt. Hovrätten kommer, jag blir friad. Det var så. Och nej, första var i och för sig egentligen att jag bara, jag måste ringa och säga till tjejen som var tillsammans och barnen. Och vad gör? För jag hade ljugit. Fick ju vänta nästan 1,5 år på det här. Det blev klart första rättegången. Och till barnen hade vi inte sagt att jag var i Finland heller. Liksom. Ljög för dem. Så att du häktade i 1,5 år? Ja, lite mer än 1 år. Ja, lite mer än 1 år innan rättegången började. 1 år och typ 3-4 månader och sånt där. Och, men liksom fick, alltså var det panik? Var det ångest? Var det, nej, var det, det är det här med att du ska stänga av och verkligen, det är det man har bra, det här empati. Så jag kan stänga av en känsla. Och bara, det är lugnt, det var okej, 7 år. Jag bara okej, jag kommer ihåg att jag ringde extra. Hon började grina, jag började böla där också. Men du står på en avdelning, du vet. Du kan inte stå och grina då framför andra. Och jag ska vara största rånaren där och sitta, alla vet vem du är. Visar du svaghet då? Eller? Ja, du sa, men då stod jag själv där. Jag kommer ihåg att jag stod och grina och sen du vet, hon bara, vad ska jag säga till barnen? Vad ska jag säga till barnen? Och det blev bara bölade liksom. 7 år. Jag sa, du behöver inte vänta. Jag förväntar mig inte. Du ska inte vänta mig. Du behöver inte vänta på mig. Är du glad? Är barnen glada liksom? Och sen var jag inne sen och bara bölade efter det. Och sen återhämtade. Sen kunde jag ringa runt till morsan. 7 år. Hon bölade. Farsan, du vet. Alltså, det var ju bara... Men hur lång tid tog det? Alltså, från att du sattes i cellen första gången där till att du accepterade läget? Det gjorde jag på en gång. Ja, och det är det här sociopatiska beteendet som man har delat. Du bara stänger av liksom. Jag stänger av, anpassar mig till situationen och läser av och ser så att det är bra. Man vill göra dem nöjda, man vet så här plitan. Jag har ingen aning, men jag vet att man lär sig väldigt snabbt. Spelning om vem du är när du sitter inne. Du kommer i andra hand. Du har ingenting att säga till om. Du kommer få ett nej på 99 eller 120% på allt du begär och önskar och vill ha där inne. Det är så, det är ditt straff. Det är bara tar och stand in line alltså. Du är inte den macho-kungen du trodde här där inne. Du vet, för du är ju låst. Du är inne i ett rum. Alltså. Ska man vara macho med andra killar som sitter? Vi är ju losers. Vi har åkt fast och gjort jävla brott. Alltså. Vi är ingenting att vara kaxig över egentligen. Mm.
Så då bara försöka anpassa det och göra det så ja, gott så snabbt som möjligt ja. Och bara hitta bra människor. Man ser vad man kan snacka med när man har fått en chans och hitta en rutin. Jag hittade en rutin väldigt snabbt dagligen. Jag läste gjorde hundratals sudokuböcker. Jag läste hundratals böcker under tiden jag satt. Jag pluggade själv och höll på för fullt för att hålla igång huvudet. Liksom. Jag blev ju dummare av att sitta ett par år. Blev ju dummare, slöare. Så här. Vi säger så här, om jag här i Sverige okay, sitter i bil, pratar mobilen, man inte får göra men sitter i bilen, jag kör bil jag koncentrerar mig på trafiken, jag lyssnar på radio kan prata handsfree, jag kan sitta och käka någonting, jag kollar omkring jag tänker på vad jag gör under dagen, där aktiverar din hjärna, det är liksom ching, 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 ching. Det är överallt gnistrar det till till att när du sitter inne på en anstalt dörren öppnas 7, du går ut, hämtar din frukost, går in och sätter det. En timme ska du gå på promenad, kom in igen, en timme får du vara på din avdelning där med de andra 6 killarna. Maten kommer 11, in i cellen igen. Kanske var mellan 2 och 3 utanför cellen igen. Middagen kommer, alltså du har exakt samma schema hela tiden. Du aktiverar inte, du har ingen att prata med egentligen och du vet, och bara någon social grej så prata överhuvudtaget. Så att, jag kommer ihåg, jag är dyslexidgrod i min stavning, alltså nej men allt det där, vet du. Det var därför jag började läsa det böcker massor, för att bara träna ord och se orden och sitta och skriva boken och det. Börja med dem för att bara hålla igång, för du blir dummare. Jag kunde ta en sån här komvik när man hade alla de här 15 eller 13 siffrorna det var. Kunde ju bara titta på en halv sekund och bara lägga undan och komma ihåg allting. Det försvann ju helt och det är fortfarande inte så här. Att för det var det du pratade om, att du hade ett fotografiskt minne eller har det fortfarande? Ja, jag har det men det är inte samma nivå som förut. Alltså. Det är inte samma. Då var du ju påtvingad att komma ihåg. Då skrev ju du lapp med hemliga adresser och allting och du tittar på den in i huvudet programmerat eller det var i koder, det var i vägar. Jag skrev ju inte ner allting, jag tvingade mig själv att komma ihåg det och gjorde en bild av det hela tiden. Mm. Men är det så där som du var inne på det lite grann? Alltså hierarkin finns så som det är i filmer? Ja, i fängelset. Absolut, absolut. Mm. Nej, de äckligaste, de här våldtäktsmännen och pedofiler och kvinnor och misshandlare, de får ju sitta på helt ordna avdelningar. De är värda noll och kommer alltid vara värda noll, de där människorna. Jag har hört det, du har ju ganska... Ja, du har ju ganska, du vet vad du tycker om det. Alltså. Ja, jag har hört det i andra sammanhang. Ja, men det ska man vara. Man ska vara tydlig med sånt här, inte lallan och daddande med sådana människor som det är på anstalter och i livet överhuvudtaget. Alltså, jag ska inte försköna det brotten jag har gjort. Men det är en skillnad på att vara våldtäktsman eller pedofil eller en kvinna. Alltså, du ger på dem svaga på ett äckligt sätt, verkligen. Men du tänker inte att de är sjuka då? Inte för att försvara dem. Men... Nej, men det är också så här bortförklaring. Jag säger allt när jag bara spottar. Jag blir sund. Jävligt taggad här. Ta en fokus och lugna dig här. Get focused. Nej, men det är sånt lallande där. Men han hade jobb och uppväxt och det var ju så jobbigt. För han, ja, men om han har haft det jobbigt vet han inte att han ska våldta en brud. Alltså, ja, det är... alltså det är såna enkla saker. Du vet vad du kan göra och inte göra. Ska inte förskönas med. De ska ta sitt straff. De ska inte sitta med andra. De ska inte dadda. Sätt de andra fångar. Får de sin läxa varje dag. De ska inte känna sig utvalda. Få andra utslutningsmöjligheter och andra sätt. För det är verkligen det är en helt annan grej. De får gå igenom mot en vanlig anställd. Alltså som sitter på kåken. De får mycket mer hjälp och det är synd. Och det ska tas hand om. Och det andra prioriteringar. Det är permissar. Det är liksom... Men vad är lösningen liksom? Alltså den är så jävla svår den där. Alltså, det är, nej, alla jag för mig alltså, med ett kemiskt kastrerad på kemiskt sätt. De ska sitta med andra fångar. Det ska vara hårdare straff. Det ska inte vara så här. Någon gör så här, det är 5 kille gruppvåldtäkt på en tjej. Det ska inte vara 2-3 år. Du ska sitta 10 år för en sån grej. Du ska sitta med andra fångar. Så att de andra fångarna, det är en våldtäktsmän. De har våldtagit en 18-årig tjej. Vi kan spöa han varje dag. Nej, men liksom, det ska vara en sån sak verkligen. Det är för mycket lallande och daddande. Och, men du vet så här, det är till exempel, nu går jag in på det här också. Du vet så här, nu är det folk som har för utländska bakgrunder våldtar som inte... Det är också så här, jag sitter på anstalter och de får helt egna avdelningar. När jag satt på Mariefred, det var 5 hus där, ett hus pluggar i och de andra 3 var vi och sen ett hus där folk ska bli utvisade som sitter hela sitt straff där, sen skickas de hem. Och det är också så här statement, du vet, det är okej att sitta så här, du mår bra, du får pengar, du får käk. Ja, hur mycket gör du ett brott här, speciellt en sån, du ska bara pang på ett plan skickas ut och så här blir de så här, men du blir utvisad i 10 år. 10 år, du har gjort ett äckligt brott, du ska inte behöva komma tillbaka någonsin, du ska in och alltid skickas iväg därifrån alltså. Och det finns ju, alltså jag ska träffa en försvarsadvokat, en av de bästa om några veckor. Jag vet inte om det är Johan Eriksson. Ja, men vet som det. Var Akilovs advokat. Och han tog det målet till och med, alltså. De får ju välja själva vem de vill ha och inte ha liksom.
Får de det? Jag tror nästan de får göra det, får de inte eller? Jag för mig att jag läste, jag ska inte träffa honom för ett tag så jag ska läsa på lite grann mer, men jag för mig att jag läste någonstans att Akilov inte ville ha honom, eller att han ville ha en muslimsk advokat. Men eftersom att det var på grund av ni får rätta mig om jag har fel, men det kommer ju bli rätt i det andra avsnittet. Jag har inte heller koll på det här så jag bara håller med. Nej, men så det blev inte så, så han fick liksom inte byta, så han blev kvar med Johan Eriksson då. Men han i alla fall, och jag vet att han har liksom en bild av, nu snackar vi absolut inte om liksom våldtäkt och sådär, allmänt tror jag att han menar att högre straff inte hjälper. Enligt honom. Ja, men nej, det är klart inte. Det är så här, det hjälper inte ett högre straff. Det är så här, beror på vad det är för straff. Och vad det är för rehabilitering. Det finns inte så mycket rehabilitering för en kille som är kvinnomisshandlare som går och slår sönder en brud fort han får en chans och när han blir arg full. Vad ska han ha? Ska han gå på anger management? Ska han få, nej, han ska anta precis. Han ska aldrig dricka alkohol. Vi ska dra ner hans test och värde så han blir lite mesigare liksom. Mm. Alltså, det är nämligen, alltså, det är på kanske drastiskt. Jan Emanuel, han hade ett lagförslag på kemisk kastrering. Ja, men det jag backar och jag håller med på det. Jag har sagt det fler. De har, tror de drog till med det i var det Polen? Jag har gjort något sånt där kemiskt för ett par år sedan och sånt där, har fört in den. Kemiskt det? Det är klart det funkar. Det drar ner din hormongrej. Det är helt absurt. Nej, och kemiskt, det är mest att du får medicin, drar ner din testoproduktion, att du inte säger på hugget och inte. Det är sådana saker du ska göra för att stoppa dem. För de kan inte, du kan inte göra dem frist. Vet. Jag skulle aldrig gå och slå en tjej hela mitt liv. Även fast jag har varit en psykopatisk, grovt kriminell rånare. Inte går jag och slå några tjejer. Eller du vet, utnyttja dem när jag gör sånt. De vet komma ut och göra det här igen. Och det gäller även det här lagarna för tjejerna. Du vet, det här samtycke. Det är sånt lalleri på det. Våldtäkt är våldtäkt. Är hon full och inte vet vad hon säger om någon våldtar henne? Klart som fan han ska åka dit på det. Och inte ifrågasätta tjejerna så mycket. Nej, men det är helt lallande. Det är som jag säger så här. Under många av de här befogna männen där uppe på topp egentligen. Hur många av dem är inte någon pedofil eller våldtäkt? Alltså, det är de som sätter lagarna. Varför sätter de sådana strama, lena, härliga lagar för såna här personer? Det är det jag inte förstår alltså. Det jag förespråkar jättehårt att det ska hårda. Sen vet jag att hårdare straff, alltså sitta länge, det hjälper inte, för du får inte den rehabiliteringen du behöver för att komma ut i ett samhälle liksom. Det är superviktigt och det är vi superdåliga på det här landet. Men om vi går tillbaka till dig, för det här är ju när du fick domen, så 7 år. Mm. Du var helt uttråkad från egentligen första dagen. Hur många år hade räckt för dig? För nu har ju du, i efterhand så har jag hört dig säga att dels du behövde, även om det gick fel till, så du var ju skyldig, obviously. Och du behövde det. För det är det enda som har gjort att du har slutat. Ja, absolut. Det var... Mm. Hur många år hade du, känner du i efterhand nu att det hade räckt för att du skulle fattat att ge upp? För 1 år kanske inte hade räckt, eller? Jo, där i alla fall. Du får en riktig mind, du får en riktig tankegång alltså. Du får det. I alla fall där jag satt. Du får en tanke, du vill ju inte tillbaks hur den gör. Så hade jag suttit 3 år eller 1 år, jag vill inte tillbaks. Du får inte ut någonting av det överhuvudtaget alltså. Det är verkligen, jag får inte, alltså det... Så 7 år är lite för mycket? Ja, men det behövde jag. Men jag satt ju nästan knappt 4, men jag behövde det. Jag ska inte säga inte. Det är väl mot de sakerna jag gjort så ska jag ta det med en klapp och vara nöjd. Ja, men rutinerna som du hade i fängelset, är det någonting som hjälpt dig nu? Nej, för du vet, det finns ingen tid för sådana rutiner här ute. Alltså, de gjorde jag rutiner för att fördriva dagarna på ett visst sätt. Och där skrev du ju ner din vision board, eller vad är det? Bucket list. Allting du skulle göra. Ja, jag såg en film faktiskt med Morgan Freeman som heter Bucket List. Ja, det är den som inspirerade. Så då skrev du ner allt du skulle göra. Hur många grejer var det på den ungefär? Typ. Ja, det var kanske 30 eller sånt där är väl på den där. Hur många är du på nu? Hur många procent? Ja, jag har typ dragit allihop alltså. Det är så. Ja, nu har jag bara en bucket list i huvudet och jag sätter andra mål som jag önskar gå, för det var så sjuka saker och jag har faktiskt gjort, jag ska säga 99% av dem, kanske någon grej kvar. Måste gå igenom där igen, men nu är det helt andra mål. Jag säger så här, jag har ju ingen limit på vad jag tänker och vad jag vill göra och önskar göra. Folk sitter och säger så här, men nej, men du vet, vi kan bli störst här i Sverige. Jag är redan, vi kommer bli störst i Sverige. Hur blir vi störst i världen? Europa kommer ta, men hur tar vi? Alltså, jag tänker på helt högst upp, värst. Som vanliga människor kanske tänker, men det där, nej, vi tänker inte ens tanken. Jag tänker verkligen där och jag visualerar mig hur jag ska komma dit på vägen. Och ser hinder och hur vi ska ta oss förbi hinderna. Och hur vi ska sätta ihop med andra folk för att ta oss dit.
du hade alltså drivkraften där, tillbaka till början egentligen. Mm. För i början så var det ju att testa, du var nyfiken, du öppnade låset på en villa. Ja, fan, det här funkar. Ja. Klarar jag av det här? Mm. Andra klarar inte av det, jag klarar av det. Du drar största rånet i Finland. Ja. Check. Ja. Nu på TV. Alltså, vad är din drivkraft? Det här är den osund att den är så stor, eller? Nej, utan jag har bara kul när jag gör det. Alltså, det är drivet att jag har roligt. Jag är skitkul som jag gjorde Filip och Fred fyra säsonger. Alltså, jag har gått dit och haft kul. När jag kommer dit, jag kramar ju om allihopa. Hej! Alltså, jag bolar med sminköskillen och han får en kram varje gång. Och det, jag kramar om ljudkillen och står och snackar med honom. Du har haft, vad gör du? Alltså, jag älskar att gå och socialisera mig. Så jag har ju kul, det därför det går bra. Mm. Jag går med ett smile och leende som jag pratade om tidigare. Och det är det som gör, det är det som är drivet. Och det är som jag satt med min bolan här, Thomas, också idag. Fan, vi har så kul liksom. Fan, och det är bara börjat och nya anställda som är anställda, nya säljare, det är som vi ska ha roligt. Då får du någon motgång och då vänder vi på det och gör det glatt istället. Jag ser inte motgång, jag puttar det åt sidan och hittar något annat att göra istället bara på en gång. Men vi var inne på det lite grann i början också, att allt känns så jävla lätt för dig nu då, eller? Ja, lätt, folk bara, men det är lätt man har haft en bakgrund man har, hur man ser på saker och ting, för jag ser verkligen inga problem. Och med människorna jag har omkring mig just nu också, det är dundercrew av vänner och personer med samma tankesätt och driv, och vi pushar varandra. Det är så viktigt att ha vänner så att du ska pusha varandra och säga fan du är bra, det räcker med att säga fan du snygga dojer du har, vad som helst, ge komplimanger, pusha, brainstorma och vara öppen för allt alltså. Jag tänker så här, med allt det här, vad kunde ha stoppat dig från att börja överhuvudtaget? Förutom fängelset? Från första början, om inte mamma och pappa hade skilt sig. Det är dit du drar tillbaka bandet. 100%. Alltså. Då släpptes mina tyglar och jag fick frihet. Det var ingen som hade koll. Mamma, jag älskar mamma. Världens finaste mamma i världen. Alltså. Hon gjorde så mycket för mig. Jag fortfarande. Men hon jobbade i natt som sjuksköterska och var själv, vet, med mig och min tvillingssyra. Ensamstående morsa. Farsan flyttade. Och då har en hel villa hus och hon jobbar natt. Hon har inte koll på vad jag gör på dagen. Och jag bara, oj, fria tyglar. Jag fick inte gå ut på nian i avslutningen för farsan och sådana där grejer. Liksom. Det var... du ska hålla dig hemma, du ska inte ut och hålla på och springa och sånt. Spännande analys där alltså. Nej, det är verkligen det. Jag vet själv, när han drog då, wow, okej. Okay. Nu kan vi göra. Och det kan jag säga att 9 av 10 killar som sitter inne har ju diagnoser för det första, men att de saknar fadersgestalt. Men sista frågan om liksom hela rångrejen och så. Hur fasen tvättar du pengar? Ja, flera olika så alltså. Om man vill in i pengar, få ut en lön och sånt, egna företag. Jag drog utomlands till bank i Turkiet och tvättade där och poppade in pengar och fixade lånepapper så att det kom hem till Sverige insatt på kontot och lite grejer. Det handlar om att köpa företag, investera, kan gå en polare, kanske ha en krog. Jag går in och blir silent partner och slänger in en halv mille så att jag kan få plocka ut lön där istället. Köpa in mig på sådana saker, köper verksamheter. Leklandet var ju alltså... Massa olika, det är klart, liksom. Ja, det finns mycket kontanthantering och sånt. Där har kontanthantering överhuvudtaget och investera sådana. Sen, som inte tvättar pengar, men som kriminell investerar du i andra kriminella. Vad ska jag säga, enterprises. Mm. Droger, vapen och hit och dit och allt möjligt. Det här får du säkert inte säga, men när du kom ut ur fängelset, hade du några pengar kvar från gamla? Nej, jag hade några 100 000, kvarts mil kanske. Brände jag ganska snabbt. Okay. Kostade ju att sitta inne. Sen hade jag investerat i de här leklanden och allting som höll på att bli uppköpta när jag åkte in. Betalade så aldrig fulla pengar. Det var någon millen där hit och dit som jag inte fick in. Som jag gick väl efter de första, men sen bara till mig själv, det är ändå inte mina pengar. Vad fan håller jag på med? Det är karma på det här. Det kommer slå tillbaks. Mm. Du har rånat dem och investerat dem. Du åker fast, du förlorar dem. Nu har någon annan blåst dig på dem och du ska gå tillbaks. För att du åkte in tyckte inte de att de behöver betala resten av pengarna. Det var nästan 2 miljoner. Liksom. Då kan inte jag gå. Och då var det så här, ska jag gå efter eller inte? Men du ska gå efter. Det kan bli sådana problem för det här. Jag kommer åka in igen. Så då bara nej, skitigt. Där kom konsekvenstänket. Ja faktiskt. Ja, nej, men verkligen, det var så. Jag var i början så här, bara nej. Alltså nej, jag vet det är inte mina pengar det här. Jag har inte fått dem på ett schysst sätt. Det kommer inte gå schysst till och det kommer inte sluta på ett bra sätt där. Det är bara strunta i det då. Vad gjorde du direkt efter fängelset då? Vad hade du för jobb? Liksom, det nej, första alltså du fick? Nej, först när jag släpptes, jag hade ju det här konstiga med att jag skulle sitta halvtid och skicka tillbaka till Sverige. Mm. De vet att jag skulle sitta längre. Så att jag blev egentligen släppt fast de hade dömt mig till att jag skulle sitta nästan 1,5 år till. På mitt vanliga straff. Okay. Så jag blev ju släppt sen från ingenstans.
Aha. Ja, det var halvtid i Finland blev dömd till. Och två minuter muck skickade de mig till Sverige. Då ska vi tänka på två år innan i Finland skriver på pappret att jag vill sitta halvtid där. Jag vill sitta hela mitt straff där. Jag signar papper på det. Jag sitter här, jag vill inte sitta i Sverige. De skickar hem mig två månader innan jag ska mucka när de har flyttat mig till en annan anställt längre upp. Det är alltså superhåla det, alltså verkligen. Skicka tillbaka mig, komma till Sverige, de hade två tredjedelar här. Du ska sitta här eller 16 månader till eller 18 månader till på ditt straff. Då överklagade, hade min dunderadvokat, så vi överklagade det här och vi vann första instansen där. Och jag från ingenstans på Hansa hade fått ett papper att jag skulle bli släppt. Fick sitta hela helgen och höll på att bli upplopp där. Liksom, för alla bara, han skulle släppas. De bara, nej. För kriminalvården visste inte vad de skulle göra. Här får de ett papper att jag ska släppas på en gång. Vad menar de? Det har aldrig hänt förut. Så de höll ju kvar mig ett par dagar till extra tills jag blev släppt. Så jag släpptes där, kom ut på fria gatan alltså bara från ingenstans. Sen så tre månader senare hade ju de överklagat, kom en till dom. Ja, det var först förvaltningsdomstolen, sen kom domen från kammarrätten där kriminalvården överklagar på att jag blev släppt, som de inte har någonting med att göra överhuvudtaget. Ska de, deras jobb är inte att hålla kvar fångarna inne, så de går in i en duell här med att han ska sitta kvar. Vinner i kammarrätten. Så jag helt plötsligt, men du vet, när som helst kan du åka in på kåken. Så att, vi överklagade det till Högsta domstolen, tog nästan snudd på lite över ett och ett halvt år tills Högsta domstolen, tills jag släppte, tills det här målet blev klart. Så jag gick på SOS, bodde hemma hos morsan i Elvis-rummet, kunde inte jobba, hade reseförbud och allting, kunde inte göra någon tills det här väl blev klart och jag blev friad liksom. Men det, jag tror att jag mycket att jag blev friad för att jag gjorde tv-program, jag släppte boken, det skrevs lite här och hur kan de döma han för längre straff än man är dömd till. Andra killen i mitt mål gjorde exakt samma resa som mig, kom till Sverige, överklagade, när han fick sitta två tredjedelar, han fick nästan två år extra. Och en tredje kille fick sitta halvtid i Finland. Så alla vi fick sitta olika tider på våra straff på olika sätt. Så ni använde media lite grann för att rentvå det? Ja, jag gjorde det. För mig fick det, men de andra blev det. Han fick ju sämre liksom. Han bara, men vi överklagade på exakt samma sätt som Anders har gjort. Ska du också bli friad i samma mål? Men nej, han fick nej och fick sitta två år extra. Ja, det... Och det är så här, mitt mål är, jag vet, det kommer alltså, men det är inte hundratals, det kommer många varje år till Sverige som sitter i danska fängelsen som har halvtid, som de dagen innan muck sätter på en bil, kör över till Sverige, sätter in på polisstation där och ser det två tredjedelar. Det vet jag många de har gjort mot. Så att den här processen, hade jag vunnit den här, för de skrev i domen, jag satt 2,5 månader för länge, då är jag frihetsberövad mot mitt vanliga straff. Då ska jag skadestånd för det. Men de skrev i domen att det här var bara just det här fallet och jag kan inte få någon skada. De skrev till det liksom för att de skyddade sig. För hade jag verkligen vunnit det på ett rätt sätt, då hade du tänkt dig hundratals, om inte tusentals fångar under åren de har skickat hem från andra länder och få sitta ett längre straff i Sverige som inte ska. Ska de ha skadestånd, rättsliga åtgärder mot alltså, hundratals miljoner alltså, som ska pungas ut och kosta det här. Så då har ju de bara kapat av det. Så att jag är den enda som någonsin har blivit, du vet, släppt och friad på den här lagen från 1968 eller 78 eller fan. Men fick ingen skadestånd. Ja, exakt. Ja. Fick sitta 2,5 månader längre i mitt vanliga straff. Men vad var det första gigget du fick då? Första jobbet? Hur kände du liksom efteråt? Vad sökte du för jobb? Alltså, hur tänkte du? Nej, jag kunde inte... Dagen efter jag släpptes, då kom jag bara hem. Okej, jag har inte varit ute på flera år. Först har jag suttit isolerad i flera, kommit till Sverige, socialiserat mig lite, men jag ringde SOS, var ska jag bo? Jag kan inte, morsan, och jag behöver pengar, jag har ingenting, vad ska jag göra? Kom dit och jag kommer ihåg när jag gick till SOS-kontoret i Hässelby gård och stod i ett hörn och bara det var jobbigt, det är mycket folk, rörelser. Jag fick ju migränattacker under ett halvårs tid bara jag gick någonstans. För intrycken in i matbutik och se, du vet, varor. Jag hinner inte registrera med mina ögon allting. Det blir för mycket att se. Så jag vet när jag gick till SOS där och stod i ett hörn och bara skakade, kom hon och bara, hur mår du? Jag bara, det här är mycket, jag muckade igår. Alltså. Jag har inte varit, nästan panikattack. Ja, det var lite lätt sådär. För mig var det helt nytt. Så jag fick ju till psykolog och allting. Och de bara, men du ska börja för sådär nya arbeten, sitta i ett rum med 40 andra som knappt kan, du vet, svensktalande. Och du ska jobba, men och du vet, jag hade så lite halvpanik på, jag bara, men det är risk att jag kommer börja anfalla och slå folk där inne. Så jag sitter isolerad. Aha. Det var så svårt för dem att fatta. Så. Mm. Fick jag det och psykolog, de skickade mig hit och dit och grejer. Det höll jag på månad, men varenda månad fick jag kriga. Jag fick 3750 spänn. Så jag hade mina barn så här, på helgen varannan helg, 3-4 dagar. Så fick jag bo hos morsan. Och det skulle täcka allt. Så den enda gången du fick panikångestattack i ditt liv, det var efter... Ja, eller jag hann inte få en panik. Nej, inte, nej, men nästan, man började känna... alltså typ... Ja, jag har haft en då jag fick panik när det hände min dotter en sak, så här lite tragiskt och jobbiga saker med henne. Då fick jag första gången i mitt liv en sån där
Ja, mådde riktigt hållet efter det med henne. Men hon mår bra liksom. Men det var en jobbig stund där alltså. Bra. Men vad var det första jobbet du fick då? Första jobbet när jag slutade var på, jag kommer säga Inreco. Flyttkille. Möbelmontör, flytt, slitigt jobb liksom. En av mina absolut bästa polare som jag jobbar med, som har varit med mig under alla åren, alltid liksom, alltid stöttat mig, love that guy alltså. Han fixade det och jag kom dit till den arbetsgivaren. Han bara, du har blivit rekommenderad. Han bara, satte mig, han bara, vet du vad, jag skiter i fullständigt vad du har gjort innan, visa mig vad du kan göra nu. Han bara, okej, det är lugnt liksom. Han bara, jag har hört att du sitter inne, jag skiter i det. Visa mig vad du kan, du är inte den enda liksom. Och jag levererar på en gång alltså, och jag diggade ett slitsamt jobbigt jobb. Men det, sen blev jag lite mer så man får lite större uppgifter, planera inredning, vet när, jag gjorde ju till och med Friends Arena, hela VIP-arenan, all inredning där tog jag hand om i några månader. Okej, okay. Jag har jobbat där ju. Ja, du gjorde det. Ja, med alla nya säten och där, alla VIP där uppe och sen alla, vad var det, guld och silvergrejsen. Ah. Alla möbler, allt där West tog jag Lounge. Ja, ah. West Lounge, alla de här loungeserna och VIP area, allt det gjorde jag, all inredning där och fyllde på. Okay. Med möbler det till 20 killar, det var 40, det var hur många lastbil som helst. Runt 2015 där någonstans. Ja, exakt. Ah. Då var en av de projekten jag fick exempel med den. Men sen är det alltså kontor, bygga möbler och sånt där och hålla på. Men det, jag har ju alltid ett vanligt jobb när jag gör tv-grejerna. Mm. Och där var det så här, du vet, ja, men du vet, jag ska spela in ett radioprogram, fick jag ta ledigt. Ja, men jag ska spela in i 2 veckor, fick jag ledigt. Men jag jobbade alltid med det stenhårt och jobbade extra helger samtidigt som jag... Men hur snabbt fick du de grejerna, mediegrejerna? Mediegrejerna, jag har alltid hållit på sen MUK 2011. Sen jag släppte första boken. En månad efteråt satt jag på bokmässan nere i Göteborg, satt på scen och snackade. Mm. Så det gick snabbt liksom? Ja, på en gång. Sen så var det ju, vad är det, Veckans brott några månader efter, ett halvår efter det med Leif Kiwi Persson. Så jag har alltid haft någon stor grej varje halvår. Och sen är det alltid massor med små saker hela tiden. Mm. Och nu är du här. Nu gör du massa tv-gig och böcker och allt vad det är. Föreläser och bara... Föreläser också. Vad är du föreläser om då? Ja, det är mitt liv om alltid anpassande på vad jag ska göra. Det har inte varit så mycket sista här halvåret med sjukdom och det. Men det kan vara från skolebehandlingshem till företag, till entreprenörskap. Till allting anpassa för vad det är. För det är det inställning man har, hur man ska vara, den här drivkraften. Och som nu vi pratar, jag pratar om min historia från hur det var, hur jag levde dubbla liv egentligen. Och för den ena var jag Svensson, till den andra var jag Ronan. Hur jag satt ihop dem och jobbat och tagit mig fram och hur jag ser på saker och ting. Du har ju verkligen talets förmåga och drivkrafterna, ja, tack, och allting. Ja. Liksom. Så det vore ju waste om du inte hade föreläst. Liksom. Mm. Men du är ju extremt driven. Du går upp, vad var det, 4-5 i morse? Ja, det var 25 vakna i morse. Liksom. Ja. Hur ser liksom, har du någon rutiner varje dag nu? Nej, utan nu har, alltså, jag är ju sjukskriven. Jag kan inte göra så mycket, men vi har ändå ett säljteam. Jag sitter och småkollar på vad de håller på dagarna. Jag kan inte låta bli. Mm. Jag gör det, drar något mejl. Det måste jag göra. Alltså, jag kan inte springa runt i det, därför är jag sjukskriven. Säljteam till Fokus som är eran dryck som vi håller på att lansera och går... Ja, det går superbra. Ni konkurrerar därför ju mot de stora jättarna. Jag har hört i andra sammanhang där det finns några som konkurrerar mot de här dryckesleverantörerna. Mm. Att Coca-Cola och Pepsi Company och alla de här, det är nästan som ett stort maffia liksom. Ja, men de äger, de pröjser, de äger ju. Det går inte igen, för vi är en energidryck, men vi är inte som de andra energidryckerna. Nu kommer jag köra säljsnack. Vi är koffeinfri, taurinfri, sockerfri, så helvegansk produkt. Alla andra där ute är bara syntetisk koffein, taurin i. Det är egentligen bara skit. Det är inte bra för dig. Det är dåliga. Och du ser ju alla tidningar hur det är. Jag ska inte säga namnen, det är inte schysst. Liksom, men det är den stora drickan, hur det påverkar negativt i kroppen. För ungdomar, för äldre och allting. Det syntetiska koffeinet är inte bra. Det är hjärtat studsar, taurinet studsar. Det blir fel allting. Okej, om du har det, drick en kopp kaffe om dagen. Nej, men du får i sånt, så att här kommer vi män som du vet, barn kan dricka också, inte med att en 10-åring ska dricka varje dag, men det är inte farligt för dem. Mm. Det är makaroter, rysk naturliga produkter. Och min polare Thomas, vet, fan, jag känner många, träffar många människor i mina år, men den här killen är, han är kung på det, han är briljant och han har bakgrunden bakom andra, de här stora dryckerna som finns, och han hittar en lucka och tagit fram den här helt själv från ingenstans alltså. Och när han presenterade för mig, han jobbar på det stora andra drickföretaget och jag var sponsrad om ett tag att sluta. Och sa han, jag kommer kontakta dig när jag har en bra grej. Då hörde han av sig efter 1,5 år och bara, det här har jag. Jag såg upp mig på mitt jobb på en gång. Och bara, wow, vilken grej. Och nu är vi på extern 600 Ike-butiker. Vi har satt några andra såna här bra kontrakt med leverantörer. Och sen så Nordic Energy. Nu den största, nu kan jag säga Kina håller vi på. Det ser ju ruskigt bra ut där. Alltså.
wow, det ser bra ut. Vi har jobbat på det, det började förra året. Och vi satt och sa, vi vill ju ta Kina, det är där vi vill in. Och nu är vi där och har ett, ja, det ser riktigt bra ut. Fan vad spännande, vad kan du berätta om det? Ja, att vi tar över Kina. Okay. Alltså, det låter sjukt lätt. Nej, no, men det är med, genom vänner, kontakter och smile and happiness här. Har vi, genom folk som ser vad vi gör och vänner tar oss också. Bara, ja, men vi är verkligen unika i världen med den här produkten. Det är inte som någon annan energidrick. Vi är helt ensamma. Och det är att vi har Svenska Golfförbundet signat att de står bakom. De har testat dricken och bara wow, vad är det här? Det är en verifiering på att vi har en dunderprodukt. Och det är därför vi säljer in nu. Alltså, vi är inte som de andra, vi är något helt annat. Det där är ju verkligen pissprylar hur vi än vrider. Det här är en bra sak vi kan stå för som inte finns inga negativa effekter alls. Det är nästa generationen som vi behöver. Och sen att han är jävligt duktig på det han gör, Thomas. Och vi tillsammans klickar nog enormt. Alltså, det... Hur många är ni nu? Totalt? Fick en nya investerare som köpte in så här, som köpte ut en gubbe. Så ny investerare i december. Vi är väl 1, 2, 5, 6. 6 pers. Ja, 4 säljare. 7 pers. Okay. Så, som jobbar nu. Ja, det anses 2 nya säljare till. Här kommer jag. Så nu är 7 som köper på. Men det kommer nog mer central. Vi kommer behöva det typ 2 säljare till nästa månad. Det är 2 till varje tid vi måste fylla på nu. Fylla ut. Om det är någon säljare som är intresserad så ska de höra av sig till dig, eller? Ja, är intresserad, det är fokus. Det är bara skriv där. Ni ska vara glada och happy och diagnoser är ett plus. och sen som sagt, nu har vi killar. Vi letar efter tjejer också. Du vet. Det ska vara go. Det är bra. Det behövs alltså. Vi har testat. Det är många säljare som har gått in och ut. Alltså, men det krävs en viss för det här. Alltså. Vad omsätter du nu då? Det blir alla, förra året? Ja, förra året. Det blir kanske en 10. Liksom. Det kommer kanske dubblas år. Det är nu det kommer det här året. Första året har varit lite lall. Vi har haft säljgrejs. Det gick ju superdåligt i början. Det kom in en och skulle köpa företaget. Det var fake allting. Säljföretag som inte levererar, som har ljugit, och dåligt säljare som har ströat till det. Och nu kommer nya investerare. Nu vände vi här, för bara på en månad har det bara wow. Nu eget tillskott. Nya pengar, nya idéer. Så det är mycket. Och jag har aldrig jobbat med dryck. Jag har aldrig varit säljare. Men jag började i somras i maj och körde... tror jag snittade nästan 350-400 mil i veckan. Jag satte själv 200 ICA-butiker nästan och sålde in själv. Och det handlar om att jag inte säljer. Jag går in och frågar, hej, vad är dryckansvarig? Här, jag kommer från Foka, en ny drycka. Och de säger, men inte en jävla energidryck till. Alltså, fan. Alltså, och det är så. Och då handlar det om att där på plats att du ska göra ett sälj. Du ska knyta den här... vet, connection mellan varandra, och du kanske inte säljer på första, men efter jag har varit 2, 3, 4, 5, 6, 7 besök kanske, då är vi polar och då gör vi ett test. Då vill de se att du kan leverera. Det har hjälpt, kan jag säga, att jag är Anders. Alltså, de känner igen, vad gör du här? Liksom? Mm. När jag har varit uppe i Sundsvall, Umeå, Östers, de bara, fan gör du här med en dricka? Va? Det blir så här. Men, och jag kör säljsnacket och det har jag lärt mig från grunden allting. Alltså, jag har aldrig haft ett rent, men det gjorde jag på ett par månader. Liksom. Men min roll i företaget är nu att det blir säljchef, att jag utbildar säljaren och jag gör allt sånt här till dem. Men du har ju varit säljare egentligen ändå sedan du var liten. Alltså, du har ju övertygat folk att göra saker och ting. Det är det jag menar med... liksom, jag hade en teoretiker här tidigare som pratade om hur man övertygar och övertalar människor, liksom, hur man ska gå, alltså stegvis sådär. Och du är ju mer en praktiker och du har ju jobbat med försäljning hela tiden, skulle jag vilja säga. Sen Ja, det har rätt i. Alltså. Sen så kan man ju använda försäljning till någonting positivt och negativt. Liksom. Nej, men det handlar överhuvudtaget. Tror man på att ni brinner för det, och jag kommer till dig med en produkt och du ser hur jag är, hur jag brinner, hur jag förklarar, hur jag kan snacka dig bra tugg, och först och främst, du har en bra produkt. Mm. Förutom produktspecifikationen, att det här är mycket bättre än konkurrenterna, vad säljer du in på? Det är just det vi gör. Alltså, vi säljer in på att vi har en ny produkt ingen annan har och ett annat alternativ vad som finns på marknaden. Jag har själv varit vegetarian i 6-7 år, vegan i snart 2 år här liksom. Och när jag ska gå marknaden går ju stenhögt upp. Det är inte sustainable att vi ska äta kött hela livet på jorden, det går inte liksom. Tillverkningen av det, så att den vegetariska, veganska och alla tänker miljövänligt och hälsa, den går ju upp spikrakt. Det här kommer vi med en hel vegansk energidryck. Men jag ska ställa emot vägen. Du får grejer. Vad säljer du in på? För jag hör ju andra grejer. Sen säljer jag in på mig. Alltså, jag säljer in på hela konceptet. Att det är så här, jag kommer hit, jag tar hand om, du behöver inte tänka på det, vi är externa, det är inte centralt. Du köper det, jag kommer in och tar hand om det här åt dig. Vi kommer träffas varje, vi ska ju snacka liksom. Så här, och jag skapar relation till dem, och det är det jag säljer in på, det är det jag säljer till säljarna också.
Bygg upp en relation, då kan du sälja vad som helst för att de vill vara polare med dig och ni blir kompisar. Och det är i slutändan allting handlar om, ja, i försäljning. Liksom. Ja, i det stora hela här den här personliga kontakten. Och där till exempel med Kina, nu vi jobbar från ett håll och nu kommer polaren och leverera från sitt håll. Så att det är... Ja. Det, jag har gåshud när jag tänker på det här. Det här är så här, det kommer bli mitt största rån i mitt liv. Det kommer bli det största rånet vi gör. Alltså. Men det är så genomtänkt det här. Och för mig att jobba på en sån nivå som vi gör nu och kom in nya investerare som också så här, de öppnar och bara tänk och fritt tänkande. Och vi fattar, ni kan det här. Vi är så insnöade det här nu. Mm. Och det är så jag blir med allt jag gör. Jag fastnar i och det är hjärnet till 100%. Sen också så här, tips till alla där ute. Har man drömmar och tankar som folk har, jag vill lyxa, jag vill göra det och det och det. Folk håller sånt inom sig så mycket. Istället för att sitter du på en pub och snackar med någon kille bredvid bara, men fan, detta, det är, jag har gjort så många deals och kommit in på sådana saker för att jag pratar och är social. Vad gör du? Gör det och det. Vad gör du liksom? Och bara prata. Aha. Alltså pratar man om någonting och visualerar det fram och säger jag vill till Kina om man sitter och säger inte än. Man vill till Kina, den där marknaden. Det går vidare, det snackar och till slut nappar någon. Så det är så viktigt att du ska det här tillbaks, network, social, men säga vad du känner och tycker, vad du har för mål till folk. Även om det är upp till månen så ska du säga det, för då blir det verkligt. Mm. På tal om mål, ja. När kommer du känna dig nöjd? Det finns inget då. Jag kan ju säga så här, jag kommer bli nöjd snart. Jag tror inte det. Jo, men det är så här, du vet, som när vi snackar om så här, om man ska börja snacka om summor och pengar och sånt där, vad har... Summa har jag inte. Det är livskvalitet man vill ha, men du måste ha pengar för att ha en viss livskvalitet. Jag är inte ute efter att, det är inte som förr, jag vill ha en Lamborghini, Porsche, SM. Det är klart, skulle jag ha pengar så tar jag väl den. Nej, men jag strävar efter att jag vill bara ha pengar, ha den här lugna, sköna tillvaron och gå upp på morgonen, det käkar bra, för att träna, umgås med vänner, jobba kanske lite, men ha en social bit, en varmt, härligt värde med nära och kära och för min familj. Alltså. Det är det målet, och sen ska pengamässigt och sånt här, du vet, sätter en Kina deal, du vet, en som på sådana nivåer. Mm. Det är ju så sjuka summor, så att det har jag aldrig ens, klart jag har ju tankarna, jag har sett de målen. Nej, det är miljard, alltså. Du har ju sagt att du ska dit nu. Ja, jag har sagt att jag ska, vi har ju satt dem, men det här är ju en sån sak som är... Blir du besviken om det inte händer? Det kommer hända. Du märker större, alltså. Det kommer hända, det är spikat, det är ingen snack om saken. Och så säger jag alltid, det är lugnt, det är fixat. Mm. Så säger jag nu alltid, det är lugnt, det är fixat, det löser sig. Det är en grej som jag tror man kan ta med sig med dig, att du vill ju att saker och ting ska hända snabbt. Jag misstänker att du inte har mycket to-do-grejer som liksom släpar. Eller jo, de andra har. Är du duktig på prioriteringsförmåga? Det handlar om just nu. Vill du säga, men vi kan göra, hitta på det här, då kan jag dra fram ett telefonnummer på min telefon, börja ringa som en tok snabbt, har fixat det, men svarar inte den killen efter 5 dagar, är det stor chans att den, då har jag 10 andra grejer klart. Okay. Det är det jag nu för tiden, det kommer så många erbjudanden och grejer, så, och det, även jag får massor av förfrågningar om att hjälpa till och hit och dit, men då är din svårighet att välja bort saker? Ja, och jag väljer hur fel den låter, men jag vet på min lista, den är så, om vi säger 20 punkter på en dag jag ska göra, den kommer fyllas på med 20 till, och då handlar det om vad jag prioriterar, lägger dem på listan. Det kanske, om jag vill ringa och prata med en vän, ja, men jag får inte ut någonting fel, ja, ända jag får inte ut någonting av det samtalet nu, vi kommer bara snacka skit, den hamnar längst ner på listan, jag tar business-samtal. Sen är klockan 10 på kvällen och jag har gjort, ringt och fixat, håll på, pratat, okej, nu ringer jag på Olof, nu vad händer liksom. Mm. Men det är mycket, jag polar nya vänner som ringer till mig bara, jag behöver lite energi, vi snackar. Och så drar jag ett push. Tack för energin, vi hörs sen. Liksom. Man kan ju bara följa dig på Instagram för att få energin. Alltså dina Insta-stories. Jag tycker synd om den där Thomas. Hur klarar han av? Ja, han är likadan? Bara, han är likadan, okay. Han håller bara igen den här. Det känns som att du skriker, ja, i hans öra hela dagen. Ja, han är min nya soulmate. Det är så sjukt. Och vi säger det till varandra. I den åldern, vi har hittat, det är en av mina bästa vänner nu. Inget snack om så. Vi har känt varandra några år, men vi har en sån connection. Vi fattar, vi har... Han är kille från Husby från början liksom. Han bor själv på hus. Han har gjort bra ifrån sig och verkligen så här. Och vi klickar så bra så att det är nästan löjligt hur roligt och glada vi är och hur skadade vi är. Men det måste man vara för att ha ett driv. Alltså, hur menar du det? Man måste bara vara helt så här. Det ska vara utåt. Vi går in och tar tag i ett möte. Han och jag, vi vet tillsammans här att vi går in tillsammans.
vi har kul och roligt och vi smittar av oss på det. Ni vill vara del av det här, ni vill vara med oss, ni vill också vara med på resan. Och det är det man ska sälja liksom, att det är oss, vi säljer oss när vi gör någonting. Mm. Och det är tillbaka till organisation eller planeringsförmågan. Hur använder du allt det som du har lärt dig under åren liksom nu? Dokumenterar du saker nu? Det lagliga? Ja, oh, jag hatar att sitta med data det, men det får jag göra så här. Men mycket kommer jag ihåg fortfarande själv alltså. Ja, det är så. Ja. Men skapar inte det problem för kollegor då? Nej, nej, jag kollar, jag säger till dem om jag kan säga som jag gjort förut och när jag sett ihop schemat och åt killarna till exempel. Ja, men tips alltså, jag har haft en chef som har sjukt skarp, har allting i huvudet, men det hjälper inte mig. Nej, exakt, nej, men då säger jag så här, men det här är det vi ska göra. Nu går vi igenom allting. Skriv ner allting vi har pratat, alla punkter, allting och det. Och mejla det till mig så går jag igenom och ser vad som är fel. Så kan jag lägga till det, men det är det ska vara. Jag kan räkna ut, jag har schemat åt killarna till exempel, men då gör jag en hel planering en vecka framåt, alla det stopp. Jag går in i kartor och säger så här, du ska köra exakt den vägen, kortaste, snabbaste besök. Och jag genom dem, i och med att jag alltid hållit på med resor eller planera tidsmässigt och det, jag är lite psykad på det där liksom, men då kan jag se precis exakt en arbetsdag ska se ut. Hur många stopp, beroende på hur länge han är där, hur han åker, vilken väg han tar, vad är vädret. Alltså, jag räknar upp så här, vi sätter 20 stopp på dig. 20 besök ska du göra då. Ja, men jag brukar bara 10, men nu kör vi mitt schema. Och nu kollar du på det. Pang, jag satte 20 besök. Ja, exakt. Ja. Så att jag sätter höga mål. Skriver du så här, jag är 10 besök. När du gjort 7-8, tycker du börjar dag 10, då är jag klar. Sätter du 20 kommer du jaga den där. Ja, men jag vill göra klart det här och det är så du ska tänka, motivera personer, ge dem en morot och så. Och, och även vara så här, du vet, ska man säga, frikoster med bonusar och sånt där. Det handlar om att alla ska känna, alla ska vara glada, vi ska vara roligt tillsammans. Mm. Sen så, i och med att jag har gjort det här själv i början, när jag vill dundra alla rekord som finns med besök per dag, nya kunder och sälja in, du vet, Ica Maxi, Ica Quantum, Ica Nära, Ica, alltså det, och dundra på så där, så att jag vet vad det här är från början nu, och du vet, crash course. Mm. Och sen så ska jag ta hand om andra stora deals och knyta ihop mig utomlands och sälja rättigheter och det, och sätta de här stora och superroliga event. Samarbetspartner säger jag. Mm. Det är så viktigt. Och när Tolga var här till exempel, du vet, han är från Tolga Turkish Duran, som är en gammal gäst här i Lantan. Ja, och kollega och vän till mig, halvturk som mig liksom. Mm. Och nej, men det, det är samarbeten. Han kör med turkisk. Så det stämmer att alla turkar känner varandra? Ja, praktiskt taget. Du kommer att bli nerringd av turkiska föreningen. De bara nej. Nej, rasist. Ja. Mm. Nej, och det här med samarbeten som jag ser med allt. Vi, och de generationer som är mig och lite yngre här nu, de ser möjligheten mot den här generationen för oss. Det här med samarbeten. Det spelar ingen roll om jag har, nu ser jag tiga här bara för att det står där, och jag vill sätta ihop med Sony eller vilken märk. Man kan sätta ihop dem och alltid ha ett samspel, ett samarbete på alla möjliga sätt. Mm. Och för att lyckas med företaget som vi gör nu, sätter vi ihop jävligt roliga samarbeten med människor. I och med att vi har slutat ordet, Thomas, och vad vi ska göra och inte göra företaget, det blir så lättare för oss att hitta på någon rolig sak. Så där gör vi. Mm. Som en av säljarna när jag snackar med här om dagen, liksom, så här, vi pratar ändå på dagen, men fan, hur mår det sånt där? Då säger inte mig, men ni bara, jag säger, ni ser inget stopp, ni bara lugnt kör på, det här är en bra, det löser vi, det hittar vi på, så kan vi göra. Du håller på att övergå till liksom dryck, du ska ta över hela världen och så. Ja, det kommer vi göra rakt av alltså. Ja. Jag tror verkligen på det när jag ser de ögonen det, som du pekar på mig nu just. Ni är så argt och bara, det är så, förstår om inte du gör det så blir, ja, då ligger jag risigt till av någon anledning, jag vet inte varför. Det är min podd som förstör allt. Nej, men vad, kommer du tröttna någon gång på att vara yrkeskriminell Adali? Det är ju en del av mitt liv, det är det jag livnerver på. Alltså, livet är ju tjatigt i sig. Ja, det är ju det. Ja, det är ju det, men nej, alltså, det är en del av mig, det är lugnt. Jag accepterar det, det är det som är grejen, men nu ser jag på sakerna, jag vill inte glorifiera det där och det. Det blir väl det ibland, man skrattar det, men det är också så här viktigt att få ut att det är ju bara piss egentligen, hela den, men det har gjort den jag är idag. Ja. Jag säger, jag garvar mycket ibland, blir jag så här, men fan, jag har gjort det där alltså, vad i helskotta, alltså. Ja, det är så sjuka saker, så ni ska inte ens tro på en tredjedel av vad jag sa. Alltså, vad man har råkat ut för allting och alltså med allt under alla år. Alltså. Ja, det är sjukt. Men nu föreläser du också för kids och sådär också då, ja. Att hålla sig undan och allt. Försöker göra det när jag får tid och ta in. Jag får lite förfrågningar och jag vrakar väl det där. Jag säger så här, jag skulle kunna satsa ordentligt på det att göra. Jag tycker det är skitkul verkligen. Nu är det bara en tidsfråga och hälsa som gör att det inte går vissa dagar och sådär, när man vill göra. Men jag kör några snabba frågor, högt och lågt.
Vi tar de fåniga ur vägen. Mm. Om du skulle råna någonting idag, vad hade du, vart hade du satt målet? Den är frågan. Jag tänker att så här, vikt och volym, hur man ska komma över och inte höra. Pratar vi, alltså, den är jävligt svårt. Kontanter går inte att göra någonting av nu för tiden. Det är det stela godan. Man vill ju ta en diamanthandlare, det vore ju supertrevligt. Supertrevligt, uttrycker jag mig fel. Men det är väl en sån, egentligen säga så här. Ska du göra ett rån så ska det vara digitalt. Det är det du ska göra. Eller, nej, det är det du inte ska göra, men det är det framtiden är. Det är digitala rån har vi ingen aning om. Jag garanterar att det är hundratals, som inte miljarder dagligen runt om i världen som rånas från olika bankkonton, som töms och det fiskingar och allting. Det är där de stora rånen är. Som inte vi vet och hör om hur det töms bankkonton eller de här finansiärerna, vet, med fonder som drar iväg med en halv miljard och ingen vet vad pengarna är. Om du fick dela en flaska vin, du dricker inte vin. Om du fick dela en Fokki med någon i hela världen, vem skulle det vara? Levande. Levande. Det blir svårt om den är död. Ja. Oj, den där, det är ju Zlatan Ibrahimovic. Jag behöver inte ens tveka en sekund. Förlåt att det tog så lång tid, Zlatan. Sorry. Zlatan! Zlatan! Kom tillbaka, Zlatan. Ja, det är den jag menar. Vad älskar du att göra? Älskar mina ungar. Alltså, jag ska bara se dem och pussa på dem lite snabbt. När man väl får chansen. Sen älskar jag det här med att gå på möten. Och leverera. Jag älskar att få leverera. Vad det än är, vad vi sitter. Jag kan sitta i vilka möten som helst. Men på, alltså, vi kan snacka om vad som helst. Det är brainstorming på en gång. Du ska hitta på en sak och leverera där, bara pang, på plats. Det älskar jag att göra. Alltså. Hitta på en lösning för någonting och hur vi tar det till nästa steg. Vad vägrar du att göra? Ja, det är inte mycket. Vad vägrar jag att göra? Alltså, nej, det är inte mycket. Alltså, komma på någonting. Ja, alltså, vad massmördare vägrar jag vara. Alltså, vägrar jag göra. Vägrar att döda massa oskyldiga människor. Gillar att du la till mass innan mördare. Så singelmord. Ja, så det var typ så okej. Fullt okej. Shit, ja. Ditt värsta trauma. Mitt värsta trauma. Ja, det var faktiskt en grej med dottern förut. Alltså, det. Som hände med henne. Ja, det var det värsta. Det tog det. Jag kunde sen efter det hände med henne. Alltså, jag kunde sitta bilen och vara från ingenstans i... Bara bröt ihop och satt och grinade. Och bara satt och grinade bilen mitt på dagarna från ingenstans. Fick vara sjuk, sen gå till en psykolog för det. För efteråt för det där. För att det. Fan. Det var traumatiskt med det där. Alltså, jävligt traumatiskt. Och sen även när min vän Johan gick bort här för typ på 2 år sedan. Alltså, som jag gjorde stoppa 20 med. Den tog hårt. Men det där med dottern, det var det värsta jag varit med om faktiskt någonsin i mitt liv. Alltså, den incidenten. Båda mår bra nu väl? Alltså, ja, hon mår bra. Hon mår bra. Gumman mår bra. Alltså. Mm. Absolut. Mm. Ditt mest minnesvärda telefonsamtal? Nej, men minus, det är ju, ja, du fick ju 7 år. Det är det. Alltså, det är ju det mest minus, här, sämsta samtalet. Det är det jag kommer ihåg. Det är inte många andra jag kommer ihåg överhuvudtaget. Just den. Årsinkomst. Vad fan hamnade jag på i år alltså? Eller var det förra? Lite över 400-430 och sånt där tror jag. Okej. Okay. Och då var jag sjuksinn och jobbade inte så mycket alls alltså, heller. Ja. Under de där 10 åren så var det i snitt 1 miljon typ. Ja, det kanske var. Det egentligen är det mer, du vet, man drog in på andra affärer. Men det är så här, du förlorar ju mer än vad du tjänar. Alltså, jag har ju så många affärer så jag har förlorat så mycket pengar så att det är löjligt. Mm. Och det är droger, det är vapen, det är allting som bara... Det, som sagt, när det inte är dina pengar, då respekterar du, tänker inte igenom. Och jag har förlorat nästan mer än vad jag tjänat, skulle jag säga. Så. I slutänden, och så är det med kriminalitet. Vad röstar du på? Ingen. Lall hela landet och de kan dra ett tjota hej till alla. Det är så lallandet, det är så sjukt hela det här, du vet, om man ska säga och inte säga. De ljuger om allting, de vänder ryggen. Det är så falskt spelkrim. Jag skrev en debattartikel för våra Expressen och Aftonbladet för ett tag sedan, en hel sida, om just det här. Vi lever på jorden, de lever i himlen. Det är så, de lever efter sina regler och anpassar. De har ingen aning hur det är i samhället. Snack om SD hit och dit och om de är rasister och allting. Men hur många svenskar var det som inte röstade på dem? Över 1 miljon människor. Då sitter de så här. Och jag tycker inte att de står för rätt grej heller. Jag ska inte vara sådär. Så vissa saker, ja, men sen ja, det är vissa grundpelare som är jävligt fel. Och det är fattigt att man säger. Och sossarna, moderaterna och allting här. Men det blir en mobbing på tv mot andra människor. Vi i Sverige, man får säga och tycka vad man vill. För att de tycker det, så tycker de det. Och då ska inte visa att de ska uteslutas. Det är över 1 miljon människor som har röstat i alla de rasister och nazister och svin. Nej, det är inte det. Det är en del som vill ha förändringar. Och jag tycker bara så synd att bara hela... Det är därför det, för mig var det så här, vem ska jag rösta på? Det är klart,
fan, jag känner mig folk som är SD, men jag tänker be dem dra åt helvete. De får väl tycka det liksom. Jag skiter väl i det fullständigt. De har väl någonting de tycker. Men moderat är lugnt för mig. Jag skiter i det fullständigt alltså. Jag vill bara att det ska vara något gemensamt så att vi kan utvecklas tillsammans. Istället för att de här överbetalda människorna som inte har koll på någonting. Och direkt ingen som har något bra tugg eller snack överhuvudtaget heller. Alltså, de representerar oss. Och det är inga karismatiska människor. Och sen ser man på nyheten, de plockar upp dubbla rön och de fuskar med resor. Alltså det är så sjukt. Och jag vet, det är så en liten del av det här. Jag vet den politiska grejen. Jag vet kriminella människor som är inne, hur det fungerar. Hur de det gör med sina resor och fuskar och det är bidrag. Det är kriminalitet på en annan nivå. De pissar på oss. Det spelar om vad vi säger och vad vi röstar och vi tycker. De ändrar saker hela tiden och lovar saker. Så för mig är det så här, nej. Så ointresserad och bara blir arg när jag ser och hör vad politikerna tycker och säger och gör. Alltså. Har du funderat på att göra någonting själv? Vi har ett parti faktiskt. Vårat Sverige. Nej. Jo, vi startade det här för 2 år sedan och då har vi inte haft så mycket tid på vi hade några möten och sånt. Vi har den gruppen nästa på Facebook. Nästa gång du kommer ska vi snacka om alla dina sidogrejer. Alltså. Ja, nej, men vi har det och i den lilla sammanhanget vi har satt upp med, det är en ganska känd kille som var på en tv-serie, en annan som du, ja, vi ska inte säga, nej, men som är tv-aktuell och sånt gjort, som är ruskig snackare. Mm. Och där är så här, vi kallar för vårat Sverige, för jag skriver så här, det räcker nu till exempel. Har jag skrivit massor med debattartiklar, så det är vårt Sverige, det räcker nu. Och vi som är den, okej, jag är halvturk, vi har en svart kille, nej, en mörk tjej, man är en iran, Irak, en finne, vi har från alla. Du vet, kultur är det andra generationen svenskar. Vi babbar hela högen och en svensk liksom. Mellanförskapet. Ja, ja, exakt. Och det är någon från Socialdemokraterna. Och alla de här kommer från lite olika partier också. Mm. Så vi har suttit och snackat ihop. Vi har en liten sida på Facebook som är sluten för oss där vi skriver och andra. Vad är det ni vill då? Nej, men det är vissa saker som vi vill få ut som man vill, det här med som jag är inne på straffskalan, du vet, så här, alltså som jag är verkligen var ska straffen ska höjas och vissa lagar ska ändras om du vet, med skatter och sånt och sånt. Vi har en plan. Mm. Vi tar 10 punkter och de ska vi köra på, sen skiter vi resten. Det är så enkelt. Högre löner till polisen, alltså. De ska ha högre löner, det är inget så. Äldreomsorgen måste tas hand om, du vet, och poliser och sånt, alla de, och sjuksköterskor, där ska vi öka, de ska tjäna mer pengar överhuvudtaget. Bara en sån sak. Sen kommer vi när vi kom till straffen också, så här, för det är så snack om alla de här invandringen och allt som jag, om du kommer hit och inte svensk medborgare och du gör ett straff, du ska ut på en gång. Du får en chans till exempel. One strike, anser jag. Är du här och du är på uppehållstillstånd i samfund? Nej, men det daddas, det lallas. Du får, nej, kommer du hit och gör ett grovt brott, då ska du skickas ut på en gång. Det är väl sådana. Eller som vi säger det här med, som jag ser det, köra bil in i stan. Alltså, du vet, alla cyklister som... Du ska specialutbilda, inte poliser men väktare som kan stå i en korsning och ta cyklister som kommer utan hjälm, snacka telefon, cykla mot rött, cykla huller om buller och bara plocka böter. De skulle kunna dra in miljontals kronor per dag på en sån grej. Ställ vid Odenplan och se hur de kommer där. Alltså det är 10 milen på en timma. Och de gjorde ju en sån här grej, du vet, i stan här i somras som tog massor som körde mot rött och fick böter. In med, alltså, för cykelpoliser, och det är det som jag sa också, när att för att du ska cykla stan måste du gå någon liten utbildning. Alltså du ska ha, du vet, som att ta på moppe, det är 4 timmars. Du ska gå och sätta och lära 4, bara för regler som gäller trafiken, för du är trafikfara. Vi kan tagga ner på att bygga cykelbanor i city. Det räcker nu alltså. Shit, det kommer bli löpsedlar. Anders Adali är cyklist. Ja, nej, nej. Hatar cyklister. Nej, jag tycker om dem i uppskoppen, men det är helt tokigt. De cyklar och de snackar med en telefon, ingen hjärn, kör mot rött. Har du varit i Uppsala? Ja, jag har varit i cykelstaden, studentstaden. Cykelstaden, det är cykelmaffian, ja, där. Nej, de äger staden. Ja, nej, men det är sådana saker som vi hade. Vi hade vissa punkter som vi skulle göra med. Du vet, det är väl som vi sa, så här, det är populära frågor. Men säger vi det med våra bakgrunder så tas det på ett annat sätt. Jag som halvturk kan tycka saker utan att vara rasistisk eller nazist eller vad man ska säga liksom. Men kommer en svensk person och säger så här, men det räcker, alltså, varför är alla de här babbarna här? Jävla rasist, du kan dra åt helvete. Du får inte sjunga nationalsången. Så att det är det som vi har gjort fel här, som har vridit, som jag ser under åren. Just det här att man får inte vara stolt att vara svensk, och de som är mest stolta av svenskar, det är andra generationens babbar. Nej, men hur många iranier, inte jag, turkar och kurder som är, älskar Sverige, alltså det som är så här, de får vara stolta, men är du svensk är det svårt att du ska få vara patriot och bara Sverige.
du ska, ja, men du vet, du ska inte få säga det så här, varför tog vi bort nationalsången i skolan? Det sjukaste jag varit med om. Jag fattar fortfarande, det var i nian alltså, jag sjöng det och sen har de bara tagit bort det. Man ska ju vara stolt för Sverige och det ska man vara. Sen tas det under, det plockas och folk säger saker och det vrids och det vänds på liksom. Det var inte så snabba svar det här. Nej, superlångt. Ska vi ta om det och kort? Nej, för fan. Nej. Det är ju Loungepodden, vi kör på. Make Sweden great again, Anders Adali. Ja, bara fan, be proud, be happy och krångla inte till det, människor. Fan alltså. Mm. Var glada och inte sura miner på allting. Och det finns lösningar på allting. Alltså. Positivitet och kärlek. Alltså. Två frågor kvar. Ja, vad ångrar du? Fått den frågan, ingenting jag kommer på. Alltså. Nej, jag vill inte ångra någonting för då bör man älta må dåligt, så att jag ångrar ingenting. Finns det något som ingen vet om dig? Som Loungepodden får reda på här. Det är bara mellan dig och mig. Och där kom det där smiley, så jag bara vänta. Du var så nära att sälja in det. Och precis när du sa det så gick jag igenom en sak i huvudet. Nej. Jo, jag sa, och så gav du smiley, jag bara nej. Nej. Jävlar. Close on man, real close alltså. Vad var det för liksom, vad handlade det om? Nej, det är bara hemligt alltså. Fan. Det är på hemligt på alla nivåer alltså. Det är det. Okej. Okay. Den sista frågan. Vad säger folk om dig när du går ut i rummet? We like him. We like him. Så är ingen mer med det. Mm. Så ska du få ställa en fråga till tre olika personer här framöver. Jag ska ju träffa en försvarsadvokat. Vad skulle du vilja fråga en försvarsadvokat? Värsta målet är det värsta du kan tänka dig att representera, vad för sorts klient. Och du får ställa en fråga till en politiker också. Och när ska ni sluta ljuga? Och till en fellow rånare, för en som är aktiv. Fan, det finns inga. Det finns inga? Nej, alltså det de gör, det är smash and grab. Det är ingen som gör när gjorde någon ett värdetransportrån sist då? Någon rånade vid en bank här sist, men det var en insider i min kofort som gick in, men. Mm-hmm. Okej, okay, så det görs typ knappt något. Nej, alltså det jag snackar om det här på. Det dör ut helt. Värdetransportrånen har ju försvunnit nästan helt. Vi ska bli först i världen med att bli kontantlöst. Eller jag säger mest kontrollerade samhället i världen ska vi bli. Det är oacceptabelt att de ska styra oss till att inte visa kontanter, för att de har koll på varenda grej vi köper och betalar digitalt. Det är ju sjukt alltså. Åk till Tyskland, det skiter med kreditkort nästan alltså. Varför ska vi bli det? Varför ska vi vara det? Ett experiment i världen? Och jag tycker inte om att det är politikerna igen, de ska binda fast oss och se vad vi gör varenda sak. Det är lite frihet man vill ha. Men framtiden ser inte ljus ut för någon av oss överhuvudtaget. Alltså. Du tänker inte ens gå in på det. Men nej, med tanke på att du var en väldigt positiv människa så avslutar vi på det mörkaste sättet någonsin. The world is over, man. Exakt. Do your best liksom så länge. Ja. Men vi kan väl avsluta på en high note och lite, jag tänker ju du såg ju din farbror liksom och kom igång på det sättet. Du har ju barn själv. Mm. Vad tänker de och vad är det du säger till dem liksom? Pratar ni om det här på något sätt? Nej, de vet ju vem jag var förut. Det tog ett tag. De har ju förstått vem jag är. De hör ju fortfarande vem jag är och allting. Hur gamla är de? Dottern är 16,5, grabben 13,5. De blir 17 här om ett par månader. Så de vet, och det jag gör nu är bara försöka vara den förebilden jag ska vara. Vara den människan de är stolt över. Där är min pappa. Om jag är på tv eller jag skriver böcker, jag är driftig, jag är glad. Jag vill bara vara så pass bra förebild för dem nu. De vet vem jag har varit. Jag verkligen visar nu att jag vill något annat. Jag vill något annat bättre i livet. Är du orolig på något sätt? Hur med barnen eller? Mm. Ja, det är klart det är oroligt, skitoroligt som det ser ut nu på dagens gator och hur det är. Och det är klart det är problem att tonårsdotter och en grabb som ska också börja komma upp i tonåren. Mm. Det är jobbigt, det är stressigt, det är ja. Jag är orolig, oj shit vad orolig. Vad säger du till dem då? Alltså, för jag tror, det är många som inte har gått igenom det du har gått igenom. Du har ju bra råd kan jag tänka mig. Ja, att det kommer till vissa situationer jag kan ge dem råd. Vad de umgås med, vilka de är med, hur de tänker. Men du vet, det är svårt att stoppa. Du vet, en snart 17-årig dotter. Mm. Vad hon vill göra och inte tänka. Hon är snart 18 och vuxen. Alltså, hon får göra vad hon vill. Det är såna, de vet mina barn att jag stöttar dem och gör vad som helst för dem i vilken situation som helst. Mm. Jag går hem till föräldrar och snackar. Jag går till skolan och sätter och snackar med framförallt. Jag liksom, de ska veta att man är där. Med de orden så tänker jag att vi säger att folk kan följa dig på Instagram, va? Där heter du? Anders Adali. Chock. Är det någon annanstans?
Nej, det är där och det är Instagram, det är Facebook och Instagram, Anders Adali. Ja. Och sen Fuki kan man följa också? Ja, Fukisverige.nu, alltså Fuki nu. Mm. Instagram också, dundrar på tävlingen. Får ni be with us on this trip. Grymt! Du, tack ännu en gång Anders. Och så nästa gång du kommer hit så har ni ju dubblat omsättningen, eller hur? Ja, jag skulle säga 100-dubblat alltså. 100-dubblat? 1000-dubblat alltså. Okay. Det är där. Jag säger så bara för att jag har sett ett sånt mål. Jag vet att det är möjligt, jag vet att det kan gå. Och som jag alltid säger, må bäst, var bäst. Det kan alltid vara värre. Jag vill inte säga någonting efter det där. Vi stänger igen loungen. Tack och hej. Ciao. Ciao. Yes, det där var avsnittet med Anders Adali. Hoppas att ni tyckte det var så spännande och intressant som jag tyckte att det var att spela in. Hörrni, tack igen för att ni lyssnar. Tack igen för att ni sprider podden. Ännu en gång, det värmer så mycket. Så vill ni, kan ni, har ni lust, så berätta om den här podden för folk. Sprid den på sociala medier. Gå in och betygsätt den här podden på Podcaster. Så får ni såklart också följa oss på Instagram. Och jag heter Taima Skafari. Jag finns på LinkedIn. Connecta med mig där. Och sen så hörs vi nästa vecka då vi har en riktigt, riktigt spännande gäst. Ciao!